är 900 kubik när man jämför dem med några bilmotorer som man pratar i liter? Det är samma sak, det är 0,9 liter. 0,9 liter? Ja. Så att om jag har en 1,6 liters motor i min bil så då är den 1600 kubik. 1600 kubik, okej. Okay. Och det där, och hur många, liksom vilka kubik rör sig motorcykel, de här motorstorlekarna då? No, medel är idag nog kanske runt 1000, det här är ganska medelklassat. Det ökar hela tiden kubikerna. Att man får såna här liknande upp till 2000 kubik också idag. Oho. Och det där, och hur är det med mopederna? Vad har de för kubik? Det ska väl egentligen vara 50 kubiken mopeden. Okej, okay. Så att mer än det så är det, då är det klassas det som? Det blir lätt motorcykel sen efter det. Om båtmotorn är 40 hästkrafter, som där till exempel bakom oss är en båt. Så kan man säga, vad har den här för hästkrafter? Det här är 50. Ja, och vad har en bil? Till exempel en sån här min bil. No, ganska runt 100 kanske har den här vanliga familjebilen. Kanske lite drygt också. Okej. Okay. Just så. Okej. Okay. Men det där, alltså jag hade ju lite tänkt, då tidigare hade jag frågat om jag skulle få köra den här, men jag märker ju nog att kanske vi inte ska ha så roligt. Nej, vi kan spara det. men ändå så känns det ganska enkelt att sitta här. Ja, här är tyngdpunkten låg på det här, så det är lätt att hålla. Ja, titta nu till och med jag klarar det här. Ja. De här är ändå, det är 900 kubik, men det är relativt snälla cyklar, så man kan med gott samvete hyra ut dem och lite ovanare också. Mm. Att det är många sådana här som kanske har haft motorcykel när det var 20 och nästan alla mina kunder idag så är över 40. Så att det är sådana här som kommer och är lite rostiga men ändå har den där kunskapen. Får gärna iväg, kör snällt och försiktigt. Är det snälla motorcyklar? Det här är snälla motorcyklar, jag menar att här så får man inte framhjulet om. det är såna här gentlemannacyklar som man glider omkring med egentligen. No, det där, om det finns snälla motorcyklar så finns det också dumma? Nej, inte dumma men ska vi säga stygga. Ja. Det här som de kan ha otroligt mycket effekt i förhållande till vikten till exempel. Det kan vara en hästkraft per kilo motorcykel. Och då är det i fel händer så är det helt enkelt livsfarliga. Vad ska man ha för körkort? Det beror lite på åldern. Att i min ålder så räcker det bra med bilkort som man har tagit för länge sedan och behöver ingen vana. Idag så har man olika steg då för det här körkortet. Och som jag sa tidigare, att först man får köra upp till 25 kilowatt tror jag det är, och sen får man då öka på det där tills man får köra det här större. Men det är lite farligt för att jag skulle också få köra med mitt gamla körkort med den här. Ja. Som aldrig har kört motorcykel. Ja, det är lite bakvänt. Ja. Så att det är nog inte alls fel det här med att ha körkort. Och just som till moped idag också, att det krävs ett körkort. Så det är nog helt positivt. Mm. Vad är den stora förtjusningen? Det är ju att få glida omkring. Sen är man ju ensam. Man behöver inte egentligen tänka. Så bara man har hjälmen på huvudet så kör man. Det är skönt. Mm. Någon frihet? Ja. Ja, vi behöver diskutera med någon. Nej, idag finns det förstås de här hjälmarna som med mikrofoner och hörlurar man kan diskutera med. Och till exempel om man har någon åka så kan man diskutera med en. Men att annars nej, så är det där att man får ensamma. Nästa höst har jag en lite längre resa bokad. Aha, vart far du? För att köra Route 66, Chicago, Los Angeles. På riktigt? Ja. Får du ensam? Ja, det är ju sån här företag i Finland som säljer de här resorna. De tar 10 cyklar, eller 10 personer och så. Wow! Så det är liksom nu på gång. Ser du bara?
Och det blir ju coolt. Ja. Tar ni egna cyklar med då? Nej, man hyr där på platsen. Där, just det. Ja. Alltså du har liksom jättemånga olika järn i elden. No, nu har jag en del, ja. Ja, så du har, åtminstone så har du en cateringfirma. Ja. Så hur fungerar den där matlagningen och det här motorcykleriet ihop då? Det passar ju utmärkt ihop. Det här hyr jag ut på morgonen och så får jag laga mat och så kommer jag ta emot dem på kvällarna. Jaha. Ja. Ja. Och sen är det ju ofta så är det i veckoslut och hela veckor som motorcyklarna far ut. Och den här säsongen är? Kort. Mm. Det är just det här nästan, ska vi säga, från midsommar till slutet på augusti. Mm. Och din cateringssäsong, hur lång är den? Det är störst det är på sommaren där, men sen har jag sporadiskt över vintern någon gång lite nu och då. Det är mer sånt här sommarbetonat nog allt som jag har. Och de här två sakerna är ändå bara hobbyn? No, det är hobbyn, ja. Och din huvudsyssla är något helt annat? Ja, jag undervisar kockar. Ja. Jag är yrkeslärare. Och du får alltihop att rulla på 24 timmar i dygnet? Mm, ja, ibland tar jag middagstimmar med så får jag 25, men att det... Man är ganska märkestrogen. Och sen det finns ju det här som då, ska vi säga, kör med Harley Davidson, så då är det ju riskoppar, de här japanerna, men att det är ju sen sådana här saker. Ja. Att det är ju sådana här saker, att vad man smaksak helt och hållet, att vad man vill köra med. Jag är så gammal redan. Att fast jag kan tycka på något vis om det här, så jag kan hata, jag faktiskt hatar det där ljudet från motorcyklar. Alltså det där fruktansvärda, det där, alltså jag vet, jag är slut imiterade, men du vet det där skriket. Ja, det är just det här snabba cyklarna som har höga varv. Varför måste det ha sånt ljud? Kan man inte med all teknik i världen göra sådana som har höga varv men inte så här högt ljud? Ja, det finns, men folk vill inte ha dem. De byter avgasrör i alla fall på dem sen fast de kommer. Det här är ju ganska tyst. Vad ska man ha det där ljudet till? Jag vet inte, det är sen något att man vill visa höras. Det hörs att det ska gå fortare när det har hårdare ljud. Förstår du varför det ska skrika? Nej, inte alltid. Det finns gränser, men nu ska det ju vara ljud också på en motorcykel. Det här är onödigt tysta kanske. Jaha, just så var det problemet. Ja. Nej, men har du sett igång det nu så får vi höra det där ljudet då. Så det är relativt tysta nog det här. Om du sätter riktigt. Nej, ja, jag sitter raden på höga varven. Ja. Det är så farligt. Nej, det här är inte så tydligt.